Första matchen på nya året har de senaste säsongerna varit väldigt speciell. Järnkriminernas dag kallas den och det är storsatsning från supporternas sida. Den i vanliga fall väldigt stora klacken blir ännu större, men Andreas, hur påverkar det här er spelare? Jo, det är klart det påverkar bara positivt. Det är alltid kul när det är mycket folk och vi har haft riktigt bra publiksiffror hela året och vi har haft grym klack, så att det får se om de kan toppa sig själva den här matchen. Hur går snacket i laget inför den här matchen? Nej, det är klart alla tycker det är mycket roligare när det, som sagt, när det är mycket folk som kommer och kollar, så det kommer bli lite extra, kommer helt klart. Hur påverkas ni spelare av det här extrema trycket som blir inne i hallen? Man påverkas ju helt klart. Det är liksom direkt man kommer in på isen och man hör liksom bra sång och bra tryck direkt. Liksom direkt man kommer ut ur kaminen där borta. Så att det är positiva vibbar man får hela matchen. Det är liksom på slutet också, hur det än står i matchen, så är det klart man får en extra push inför hela vägen. Även motståndet är lite speciellt den här matchen. Det är rivalerna Färjestad, ett lag som vi har kämpat med i många, många år. Ett lag vi har svårt för i år. Hur ska vi göra för att slå dem den här matchen? Jag tycker vi ska försöka spela vårt eget spel helt klart och försöka. Vi har spelat bra nu på slutet. Vi hade ju bra perioder innan juluppehållet och vi har även spelat bra de här två matcherna som har varit nu då, även fast vi inte har fått de poäng vi har velat då. Så det är bara att fortsätta på den vägen och sen så försöka spela lite hetare. Finns det något sätt ni kan dra nytta av publiken? Jo, helt klart. Man spårar sig till att spela kanske mer fysiskt och man får ju mer tändvätska hela matchen då. Så att det kommer nog bli bra fart den här matchen och hoppas det blir roligt att se på.